Gissa var vi är. Juustoparty. Good morning. Tog just ut det här så därför är det fula nu, men ja, nu är vi vid juustoparty. Och vi ska få till Tammerfors idag. Och så ska vi till Ikea. Och så ska vi nu till stan och typ se om vi hittar något där och ja. Men nu laddar vi bilen i juustoparty så därför så stannar vi här. Ja, så jag var här. Vad är det för datum idag? Är det 15? 15 april. Och klockan är 9:20. Okej, first stop, Bauhaus. Nu har jag flinkat mig också. Vänta, vad var det för skillnad på de här? Ja. Nice. Ser du, ögonen blir som så här, det blir runda ringar. Ja. Ja, så det här är som en stor djungel med massa grejor. Det här var ju också en sån här. Fast fyrkantig. Men jag tycker typ runda är fin. Ja. Vad skiten betyder det? De ska komma la, liksom att det funkar det här för 200. 200 år. Mm. Oh my god. Vi måste visa den här duschen som var fin. Den här. Ska det vara så fint? Va? Nå jo. Lite runt. Alltså man vill ha ett sån här industriskåp. Så måste du vässa. Ja, fan. Men Jona här, fan va? Se på det här skåpet. Very nice. Men det är som speglar i. Det var bra. Nej. Det känns konstigt. Varför skulle det vara det? Så här, det skulle vara finare om det var som helt svart. Okej, okay. Yes. Nu... nu är klockan 13:30. Vi är... vi är... Nej, sluta! Vi är vid Idea Park nu. Och försöker få laddning att funka. Så vid Bauhaus, det enda vi köpt var sån här, vad heter det? Dekorplast. Ja. Som vi ska testa och se om det funkar att ha i badrummet. Så yes. Så den här, ska vi se nu om den funkar. Den är i färgen Avellino Stone. Men yes, nu ska vi i alla fall in en typ timme max. Och sen så ska vi far mot Ikea. Hej. Nu är vi då i Idea Park och går runt lite snabbt och jag har fått shoppat lite till lillebrorsan som fyller om 5 dagar, så att yeah, very nice. Nu är vi på power. Checka phonen. Visa kameran. Damn. Hur stor är den andra? Ej, du har ju. Visa med din. Jag trodde du hade 3 kameror. Nej. Okej. Jaha. Ja, vi har inte alls hunnit vara här alls någon länge, men vi är alla skithungriga nu också. Yes, nu är vi vid Ikea då och nu så ska vi äta. Så vi tog köttbullar, och jag tog med franskisar, mamma tog med potatismos och Jona med franskis. Wow. Vad är det? Hur många blir det? No, här är det sådana 2 som är med. Men ja. Vi måste se nu då. Om man lägger 2 hyllor i båda eller om man bara lägger. Ja. Här är det roskiskål och så. Men det här visar väl inte kanske då? Nej, exakt. Jag tänker göra en sån där vitrinskåp med sån där LED-light. Ja. Okej, okay, men vad tycker du om den här skivan? Ja, men det blir typ inte den här väl. Men jag menar, den här skulle ju ha varit snyggt med vitt ändå. Men det var väl att den, ja, den kanske blir lite grön, eller? Ja. Ekbacken skiva och Våxtorp, kanske? Mm, det ser ganska bra ut. Tycker du bättre om här är helvita eller det här? Det är ganska fint. Och nu, vad heter det, 4:15 så ska vi ha en sån här
köksplanering. Då man ser hur köket kan se ut och så. Så vi går och kollar nu lite sista, men får väl se. Sen det blir... Nu har vi beställt köket. Typ. Vet du vad sick. Visst blev det snyggt? Mm. Alltså det är sjukt nice. Ni kan få se bild här som jag tog på det. Men det stänger om 9 minuter i IKEA så att vi är sist här. Men nu ska vi snabbt kolla på badrumsskåp och sånt. Det här jag vill ha. Det här. Vad då? Nattduksbordet. Ja. Det är snart. Ja. Det ser fancy ut. Där är det. Just. Det är snart. Ja. Yeah. Jag tror aldrig någon har gått så här snabbt genom IKEA någonsin. Nej. Det är 2 minuter kvar och vi spurtar igenom. Ingen har sett mina fötter gå så här snabbt. Nej, nå, nu. Här kanske. Är det mer? Oj, sakrens. Nu är de stängda. IKEA-kurv på glassi. Nej. Vänta, vad är klockan nu? Visa på din arm. 20 över. Och då går familjen ut med glass i hand. Okej, okay, let's go. Goodbye IKEA. IKEA! IKEA! Har vi mamma och papp kör framför oss. Det här är ju i princip som det där som ska vara i köket. Det är det som var på... Ja, just det. Nu är det nästa dag. Och nu är vi vid... Vad heter det här? RTV? Nej, KTV. RTV. Och kolla på golv. Till köket och hallen. Och sen efter det här så ska vi... Eller kanske det är på samma ställe så ska vi kolla målfärg också. Och så ska vi till lägenheten och flytta lite grejer, ta bort och sånt. Vad kostar det då? Det där kostar 100. Mm. Eller? Ja, 105. För skåp. Det här. Ja. Här är min. Mm. De där är typ lite så här båda bruna. Eller den där är lite brun. Mm, nästan en färgade. Okej, här har vi... Tittar vi vad för slags väggfärg som är passande i vardagsrummet och i sovrummet. Det här då. Piazza. Kanske den här. Och det här är vanlig färg. Mm. Den här är som beige men ändå lite mörkare. Det känns som helt bra. Mm. Och se hela det här. Det ser som riktigt nice. Det är ju exakt den där färgen. Så här ser ju exakt de där utemöblerna ut typ. Ja. Det är ju typ lika. Ja, exakt. Men det är ju snyggt. Tänk så ska man ha en sån där typ på terrassen. Ja. Det ska vara snyggt. Ja. Oj, här är ju sån de här god morgonskåpen typ. Ish. Typ den här. Ja. Sådär. Är det ganska coolt att den som så här snurrar sig sådär? Men lite så rött. Ja, men det här var ju nyxt eller konstigt, eller? Det ser ju som blått ut nästan. Mm. Här får man lägga den.
Och det där var den vita typ. Ja. Men den ser som grå. Den där ser som absolut mest naturlig ut. Den var mycket grå. Ja, ser. Vänta. Nej. Nej. Nu är de där borta. Det är god. Jag tänkte se med den här. Hur den ser ut i badrummet. Ja. Enligt han där gubben, ja. Okej, nu ska vi testa den här dekorplasten. Se hur det funkar. Från Bauhaus. Men alltså den är så ljus. Det är nästan samma som. Jo, men man ser att den blir mörkare. Jo, nu ser man ju att den blir mörkare. Ja. Så där ser det ut. Mörkt där, va? Nå, jag vet inte. Det var ju mycket mer flammigt än vad det skulle vara. Kanske är det fint för som är. Helst i ordningsföljd så du vet vad det ska vara. Okej, så nu så ska de här skåpen flyttas. Så att den här med sån här ska vara närmare dörröppningen. Och så är det där med skåp, man kan ha massa random shit där. Nu är de där skåpen som var där har vi tagit ner dit. Det är 40-åriga dammet där. Oj! Skulle ha fixat det här skit. Nej, inte nåt. Inte nåt levt det där. Nej! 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 Stupid. Inte potatis på sanansa. Yes, nu har vi på lagar potatisgratäng. Okej, dinner is ready. Så det är bröd, vitlöksbröd, beef, vad heter det? Vitlökssmör, sallad, potatisgratäng. Vad tycker du om filmen? Bra. Den är bra. Recommend, recommend. Vilken, vad tycker du om grädde? Bra. Recommend. Okej, okay, och så ska vi se. Två. Ooh.